Vi har nu kommit fram till några felkällor vid statistiska undersökningar. och Så fort man gör en statistisk undersökning så dyker det upp olika typer av felkällor. Och vi ska titta på några av de här felkällorna. Till att börja med och då kan vi börja med bortfall. För Ofta när man gör undersökningar så är det inte alla som svarar på den här undersökningen. Jag är själv väldigt dålig att svara på undersökningen vid första påstötningen. Utan jag brukar ofta svara på en undersökning när man får första eller andra påminnelsen att gå in och svara på den här undersökningen. Och Det är viktigt att alla som då tillfrågas i den här undersökningen att de verkligen svarar och då redovisar man det som ett bortfall och det kan vara personer som inte vill vara med i undersökningen och inte vill svara på de här frågorna eller det kan vara folk som glömmer bort helt enkelt, som i mitt fall, att svara på de här frågorna. Det kan också vara så att personer svarar på delar av enkäter men man svarar inte på alla frågor och då får man ofullständiga enkäter som ger ett bortfall i vissa då frågor det kan också vara så att man har ett mätinstrument som visar fel eller som avläses på ett fel, felaktigt sätt så att man måste ta bort den mätpunkten. Då. Sen så finns det en sak som är ganska svår när det gäller enkäter och det är att formulera frågorna till en enkät på ett så bra sätt som möjligt så att den som läser enkäten och ska svara på de här frågorna verkligen förstår vad frågan frågar efter. För om det finns tolkningsutrymme när man ställer frågorna så kanske man inte riktigt får det svar som man skulle ha fått om man hade formulerat frågan på ett bättre sätt. Så om ni gör eh, undersökningar så ta gärna och låt någon annan läsa igenom frågorna och ge feedback så att man förstår eller så att ni kan säkerställa att den som ska svara på den här enkäten verkligen förstår dina frågor. Och det kallar man då ett mätfel. Så det kan vara svårtolkade frågor i enkäten som kan då ge ett felaktig, felaktig information, felaktig data. och Det här kallar man då för ett mätfel. Och sen när vi gör stickprovsundersökningar så kan man få urvalsfel. Till exempel när vi gör en stickprovsundersökning så kommer inte de som ingår i stickprovet att överensstämma med övriga populationen. Så sen när man överför resultatet från en liten del personer till hela befolkningen eller hela populationen så då, då smyger sig in osäkerheter och det kallar man då för ett urvalsfel. Man kanske inte har tagit hänsyn till om vi tittar på Personer som bor i Sverige, hur man bor. Man kanske inte har frågat både i stadsmiljö och på landsbygd i små städer. Man kanske bara har frågat de som bor i lägenhet. Då missar man alla de som bor i hus. Så att man måste ta hänsyn till sig väldigt många faktorer för att göra den här osäkerheten så liten som möjligt. När man överför då från vårat stickprov och det resultat vi har fått då till hela populationen. Och Det kallar man då för ett urvalsfel. Och När vi gör olika typer av undersökningar så brukar man också prata om något som heter felmarginal. Och Felmarginalen det är alltså osäkerheten i en undersökning som man uppskattar med den här felmarginalen. Och Felmarginalen talar om hur mycket undersökningens resultat kan avvika från populationens svar. Och det här anges då i procentenheter. och Jag ska visa ett exempel på det här. I boken så finns det också en formel hur man kan beräkna felmarginalen. Men om man kortfattat säger så blir det så här att vi gör en undersökning och då får man till exempel att 10% av alla som vi undersökte hade en röd jacka på sig. Och så Felmarginalen säger kanske att felmarginalen är 2% och då betyder det att om jag jämför med hela populationen så kommer andelen som har en röd jacka att avvika kanske plus eller minus 2% av 2%-enheter utifrån det resultat jag då fick i min undersökning. Men vi ska som sagt prata lite grann mer om den här felmarginalen i ett exempel. Och när vi pratar om felmarginal så brukar man också prata om något som heter konfidensintervall. Och konfidensintervall det talar om hur stor är sannolikheten att populationens resultat ligger inom felmarginalen. För det skulle kunna vara så att vi har valt helt fel och den här populationens resultat ligger utanför den här felmarginalen. eller inte. Och statistiskt säkerställd, om man har en förändring mellan två stycken undersökningar så kan det ju vara så att båda de här resultaten ryms inom felmarginalen. Och då kan man inte säga någonting om det har blivit en förändring mellan de här två undersökningarna. Eller om faktiskt resultatet är samma. Det är bara mätosäkerhet eller urvalsfel eller någonting annat som gör att vi får lite olika resultat. Men om vi har två stycken undersökningar och så sen ligger resultaten utanför den här felmarginalen. Då brukar man prata om en statistiskt säkerställd förändring. Eller vi har något som är statistiskt säkerställd. Så om en förändring mellan två undersökningar gör att det nya värdet ligger utanför felmarginalen. Så är förändringen då statistiskt säkerställd. Och Det var lite grann olika termer som jag började med. Nu tänkte jag att jag skulle lösa några exempel. Och Det första exemplet här, det handlar just om det här med felmarginalen. När en väljarundersökning genomfördes så fick ett parti 13,5% av sympatierna. Felmarginalen var 1,1 procentenheter. Vad betyder det? Jo, det betyder då att det sanna värdet på de här sympatierna då ligger kanske inte exakt i vid 13,5. Utan om felmarginalen är 1,1 procentenheter så betyder det... Vi kan skriva här. Det betyder... att ett sanna värdet ligger i intervallet 13,5 plus minus 1,1 procent. Så om vi har det här partiet så det betyder då att Partiets sympatier ligger inom intervallet 13,5 minus 1,1. Det är då 12,5. Nej 12,4 blir det. Sorry. 12,4 till... Om vi ska skriva procenten också. Nu slarvar jag lite grann. 12,4 procent till 13,5 plus 1,1. så blir det 14,6 procent. Så det här då den här felmarginalen säger att inom det här intervallet ligger det sanna värdet då. Med en viss då eh, med ett visst konfidensintervall. Det kan vara ett 95-procentigt konfidensintervall. Eller det kan vara 96-procentigt konfidensintervall. Eller någonting sånt här. Då. I nästa undersökning så fick partiet 10,0 av sympatierna. Är den här förändringen statistiskt säkerställd om felmarginalen är 1,0 procentenheter i den här undersökningen? Ja, i den förra undersökningen så fick vi utifrån den här felmarginalen veta det att partiets sympatier ligger inom de här båda procentsatserna. Och i B då så har vi sympatierna ligger i intervallet eh, 10,0 plus minus 1,0 Det betyder alltså inom intervallet skriver alltså, inom intervallet 9,0 till 11,0 Och eftersom de här då inte överlappar varandra. Den här säger ju att sympatin ligger mellan 12,4 och 14,6 procent. Och här så får vi mellan 9,0 och 11,0. Så har vi ingen överlappning här. Och det betyder att vi har en statistiskt säkerställd förändring här. Sympatierna för det här partiet har minskat. Ehm. Men vi kan inte riktigt säga hur mycket de har minskat. Men man kan säga det att okej, okay, vår mätning säger att nu har de 10 procent. Det, um, det är en statistiskt säkerställd förändring. Men exakt var de ligger det vet man aldrig egentligen förrän man gör ett val. Och vi, vi får ju facit var tredje år, var fjärde år då. Beroende på vilket typ av val vi, vi undersöker. Så, så här kan man då jobba med de här felmarginalerna. Jag ska ta och gå vidare till nästa uppgift. Den här andra uppgiften, den handlar om att bygga en gymnasieskola. Vid en undersökning som handlade om utifall man skulle bygga en ny gymnasieskola hade man frågat 1400 stycken personer. 950 personer svarade på den här undersökningen och då svarade 600 av de här 950 att de var för att bygga en ny skola och 200 svarade att man var emot att bygga en ny skola och resten svarade att man inte visste, man hade inte bildat sig en egen uppfattning. Hur stor andel är för att bygga en skola om man inte tar hänsyn till det här bortfallet som då har skett? Utan vi bara tittar på de som svarade på enkäten. Så då tittar vi Ja här. Då är man positiv till skolan. Och andelen? Den får vi om vi tar då andelen positiva som är 600. Så tar vi 600. Dividerat med alla de som svarade på undersökningen som är 950. Och så sen så räknar vi det. 600 Delat med 950. Och då får man det till 0,63. Jag skriver ungefär 0,63. Det vill säga 63 procent. Så svar. Då är 63 procent positiva till en ny skola. Men hur stor andel är positiva i bästa fall och i värsta fall? Om man även tar hänsyn till det som inte svarade. För det skulle ju kunna vara så här att när vi ställer den här frågan till 1400 personer. Så är det så att de som är mer positiva till den här skolan att de svarar hellre än de som är mot skolan. Eller så kan det vara precis tvärtom. Så om vi tar värsta och bästa fall hur, hur stor hur stor andel då är positiva? Så om vi tänker oss bästa fallet då? Så Vi tittar på B då. I bästa fall. fall så är alla som inte svarat positiva till en ny skola. Så andelen då som eh, är positiv andelen den får jag då genom att räkna eh, först ut de här som svarade att de var positiva och sen titta på hur stort är det här bortfallet. Vi kanske ska börja med att räkna ut det, vi suddade det där och så skriver vi bortfallets storlek. Det är lika med 1400 minus 950. Lika med 450 stycken. Så andelen då som var positiv till en ny skola. Det är ju då i bästa fall. De här 600 som svarade på enkäten. Plus alla de här som inte har svarat alls. 450 delat med 1400. och Då får jag 600 plus 450. Det är 1050. och 1050 delat med 1400. Det är 0,75. Så i bästa fall så är 75% positiva till den här nya skolan. I värsta fall är alla som inte svarat på frågan eller undersökningen negativa till en ny skola. Och då tittar vi då på andelen här då. Då är fortfarande de som är positiva, de är bara 600. Men nu har vi, ska vi titta på alla då. För resten var ju negativa. Så det är 600 inom 1400. 600 delat med 1400 och då blir det ungefär 0,43 lika med 43 så i bästa fall svar i bästa fall så är det 75 för i värsta fall Så är det 43% för. Sådär. Och Det här gör ju det att de här som inte svarat. Det här bortfallet kan ju påverka det här då resultatet väldigt mycket. Så för att säkerställa och för att få ett så bra resultat som möjligt att se även på de som nu inte har svarat. Så brukar man göra någon uppföljning på det här. Nu försvann alltihop här. Sådär, då är det tillbaks. Så försöker man göra en uppföljning på något sätt. Och I det här fallet så ringer man upp 50 stycken av de som inte hade svarat. Och frågar den här frågan till dem personligen då. Genom det här telefonsamtalet. Och då svarar 35 stycken att de är positiva. 10 stycken säger att de är negativa till den nya skolan. Och resten de säger vet ej. Utifrån den här informationen så uppskattar då hur stor andel som tycker att det är bra att bygga en ny skola. Så då antar vi då att vi har valt ut de här 50 stycken av de som inte svarade på ett slumpvis sätt. Så då kan vi titta hur stor andel av de som inte hade svarat är positiva. För att eventuellt uppmärksamma några skillnader mellan de som inte svarar och svarar. Så då tittar vi då andel positiva av det som inte svarat. och Då har vi 35 dividerat med de har ringde upp som var 50 och 35 delat på 50, det är 0,7. Alltså 70 är positiva av de som man ringde upp. då. Och så Sedan antar man att 70 av hela bortfallet då är positivt. Så antal positiva i bortfallet är då 0,7 multiplicerat med bortfallets storlek som var 450. Och Då får jag det till 315 stycken. Så Genom den här kompletterande undersökningen så uppskattar jag att 315 av de som inte svarade var positiva. Och Jag visste att 600 av de som hade svarat var positiva. Så andel då som är positiva är då skriver vi andel. Och så tar jag de här 600 som svarade på min enkät plus de här 315 och delar med 1400. 600 plus 315, det är 915 delat med 1400. Så får jag det till ungefär 0,65. Det vill säga 65 procent. Så svar. Andelen positiva är då 65 procent. Så om jag jämför det här svaret när man bara då tittade på de som hade svarat på enkäten. Då var det de 63 procent. Så då ser man att när man tar hänsyn till bortfallet så kan då antingen ett resultat öka eller minska. Så, så här kan man hålla på och undersöka de här mätdatan och försöka få ett så bra svar som möjligt på de frågor som man har ställt. Och Det var allt som jag hade tänkt prata om idag. Jag återkommer med en ny film lite senare. Ha en bra dag!